Fucking hallå. Fucking cello. Cello. Yeah. Cello. Jag vet inte ens om man spelar det, men man gör något så här. Jag vill bara tacka för 100 prenumeranter. Lite sorgligt att det är bara tack vare TikTok, men jag är tacksam ändå. Jag hade först tänkt göra något speciellt, men nej. Det blev en vanlig video istället. Lite längre än vanligt, så det är ju faktiskt någonting. Jag vet inte ens varför jag pratar. Vad ska jag göra? Du dog. Håll käften. Hjälp! Är ni fan efterbliv? Det var första runden. Har du någon jävla aggroproblem eller? Nej! Ja, jag har bara aldrig aggressionsproblem. Du Jeppe, kod hardcore. Då jävlar, då dampar du sån. Jag vann. Det var så det var, eller? Okej, nu ska jag visa folk. Titta Jesper, vi kör shipment Jesper. Titta Jesper, du kör shipment. Jag har redan listat ut det, men det är lugnt. För att jag kommer ändå förlora. Vi är en. Och det är hardcore också. Du måste få guld. Jesper, du måste få guld. Nej! Är det hardcore? Jajamän. Han har dött en gång och dampat. Men flytta. Jag blir invalid. Oj hoppsan. Det var inte jag. Det var faktiskt meningen, Jeppe. Alltså din jävla provlåda. Nu är du irriterande. Nu ska du bort. Jag vill inte ha den mer. Det är så dryg. Jag tycker att den här... Hej Loki! You have the big mic bro? Loki! Loki! Ja, du tog chacket, jag hade just tänkt av. Jag svarade. Okej, det där var fan cool. Jag svarade fel. Sluta suga penis. Men titta. Jag svarade fel, men på något sätt lyckas jag få upp det igen och så svarade jag det rätt. Jag vet inte hur det är. Det var fränt. Han har en jävla hjul ner i halsen som bara står och slänger upp det. Hello Loki. Are you good? Are you good man? Yes, yes. Hey. Loki, hey. why you have fat bottom? Hey. Kommer Anton. Jag behöver hjälp, immediately. I'm coming Loki. No worries man. I got him. No Loki. Loki die. Good job man. We won. You have beautiful blue eye. Han måste ju tro att vi är helt jävla dumma i huvudet. Nu går vi av, det gick bättre. Jag gillar den här snubben. Jag gillar han. Han har inte sagt ett ord, but I love him. Tänk om han tror att vi såhär att trash talka nu, fast vi säger bara att han är bra, fast på ett annat språk. I got it. Jeppe, du andas. Shut up! No, not you, Loki. Him, man. It is this guy. That woman. No, this... No! That very old woman, fat bitch! I'm tänk om, tänk om han är svensk. Tänk om han är svensk och har förstått oss hela tiden. Are you Swedish? Loki. Nej, du skämtar! Jag ska se om han joinar. Jag invite han. Hey, han joinar. Han kom. Hey, Loki. Också. Hello. Vänta, är du svensk eller inte? I am dansk. Ah, okej. Dansk jävel. Ja, men vad fan, den här banan gillar jag ju inte. Det är som att Toys R Us och Ica tillsammans. Ica. Den här musiken är fan en banger. Nej, det skulle ha varit den här. Dora.
en guldkista där. Ni gick förbi. Jaha. Ja, men har Lukas fått en guldkista då? Nej. Kan jag få en? Du kan ju inte fan säga alla kineser är gay och bara menar japanerna. Vad fan, du kan ju inte bara säga till... Du sa nej! Du sa inte Lukas. Vad står S för? Satan. Noll satan. Zero de satan. Zero de satanister. Va? Zero de satanister, big dick mister. Hej Lukas. Ha? Nej! Nej, nej! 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 Vad har jag för vänner? Vänner? Nu tog du i lite. Fan, jag är hungrig. Jag också. Kan vi ta en 5 minuters paus nästa gång? Jag vill gå och göra macka. Ja, jag också. Och så missar du! Herregud! Va? Bra! Yes! Jag tryckte på play again. Sen råkade jag trycka på escape. Du ska inte göra det! Nej! B! Cirkel! Escape! Du ska fan göra en macka! Just det! Åh, fy fan vad glad jag blir. Se salami i kylen. Salami är äckligt. Salami är äckligt. Men, ja, nu frågar vi Lulle. Lulle vet. Nej. Hallå? Jag var klar färre, jag är klar, jag är klar. Jaha, okej. Okay. Då är Lulle är en snabb fråga. Mm. Tyckte du om salami? Jo, jävlar, det är gott. Anton går och gräv ner den någonstans. Det är 2. Varför ska jag upp då? Det är bra. Ska jag upp? Han har inte lootat ens, det är bara... Ja, men det är bara... Okej, okay, nu litar jag på dig. Ingen här, det är lugnt. Det är bra. Oj då, det gick ju då. Det är så. Men nu tror jag vi ska vara lite försiktig. Smoka och så drar du. Det är bra, nu kör!